Stora delar av kyrkan i Sverige sover. Det är alldeles uppenbart när man jämför med hur den ser ut med hur kyrkan såg ut i början. Den allra första kyrkan kännetecknades av dessa tre saker i överflöd. För det första, liv. Kyrkan var levande och den växte markant. Det var massvis med människor som kom till tro och som fick evigt liv i Jesus. För det andra, kraft. Gud gjorde många stora under som bekräftade att budskapet om evigt liv i Jesus var sant. Och för det tredje så kännetecknades den av kärlek. En kärlek som de kristna hade till varandra och till alla andra, inklusive sina fiender. Och den kärleken innebar att de delade allt med de fattiga. De lät inte en enda lida nöd. Det fanns ingen rik och ingen fattig i den första församlingen. Man hade allting gemensamt. När kyrkan idag inte ser ut så här, så betyder det att den sover och måste väckas. Det är det väckelse innebär. Och när Guds väckarklocka ringer, då går de kristna ut och sprider evangeliet som galningar var de än går fram. Då börjar de uppväcka döda och driva ut demoner. Och då står de inte ut med att behålla rikedomen för sig själva, utan då ger de allt till de som inte har. Det är det vi läser i Apostlagärningarna. Så jag tänker gå igenom början av Apostlagärningarna. Kolla på olika bitar i de sju första kapitlen. Och sen vill jag uppmana er att själva studera den bibelboken och se hur livet och kraften och kärleken går tillsammans och samverkar med varandra för att sprida Guds väckelseeld. För i Apostlagärningarna hade man väckelse, inte för att kyrkan hade vaknat, utan för att de inte hade hunnit somna. Det är där vi måste hitta modellen och mönstret för hur vår kyrka ska se ut. Så i Apostlagärningarna kapitel 1, vers 1, så står det följande. I min förra skrift, käre Theophilus, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde. Och den här förra skriften är Lukas evangeliet, som också är tillägnat denna Theophilus, som inte har någon aning om vem det var. Och då skrev han om vad Jesus gjorde och lärde fram till den dag när han blev upptagen till himlen. Sedan han genom den heliga ande hade gett sina befallningar åt apostlarna som han hade utvalt. Han visade sig för dem efter sitt lidande och gav dem många bevis på att han levde. Han bevisade att Gud hade gjort ett under. Då han under 40 dagar lät sig ses av dem och talade med dem om Guds rike. Vid en måltid tillsammans med apostlarna befallde han dem: lämna inte Jerusalem, utan vänta på vad Fadern har utlovat, det som ni har hört om mig. Till Johannes döpte med vatten, men ni ska om några dagar bli döpta i den heliga ande. Så grunden till väckelsen som apostlarna skulle sprida, det var Jesu undervisning om Guds rike. Den undervisningen som vi har försökt förmedla under den här veckan. Men det var inte bara det. Jesus sände inte ut dem omedelbart. Han sa åt dem att vänta på att Gud skulle döpa dem i den heliga ande. Det krävs både undervisning om Guds rike och att döpas, genomdränkas av den heliga ande. Och hur det gick till kan vi läsa i kapitel 2,
från vers 1. När pingstdagen hade kommit var de alla samlade. Då kom plötsligt från himlen ett dån som när en våldsam storm drar fram och det fyllde hela huset där de satt. Tungor som av eld visade sig för dem fördelade sig och satte sig på var och en av dem. De uppfylldes alla av den heliga ande och började tala främmande språk allt eftersom anden ingav dem att tala. Och som Hans punkterade i bibelstudiet för bara några minuter sedan så samlades massvis med människor och undrade hur kan dessa olärda män predika om Guds väldiga gärningar på så många olika språk. Och Petrus förklarar det för den heliga ande har blivit utgjuten. Och det detta innebär att ni måste vända om från era onda gärningar och tro på Jesus Kristus. I början av 1900-talet var det tusentals människor som desperat längtade efter att få uppleva pingstdagen i Apostlagärningarna 2 igen. På den tiden så var det inte särskilt många som hade upplevt andens dop, i vart fall inte som de visste. Och det var väldigt få som talade främmande språk under den heliga andes ingivelse. Så tusentals människor bad Gud, låt det ske igen. Och Gud svarade på deras bön när han sände väckelsen på Azusa Street i Los Angeles. Massvis med människor blev uppfyllda av den heliga ande och talade främmande språk. Och det är många rapporter därifrån som säger att det de talade, det var genuina språk som finns här på jorden, som spanska och arabiska och finska. Och som vi har hört nu, 3 exempel på när detta skett. Inte bara för 100 år sedan, utan, och inte bara för 2000 år sedan, utan även idag. När Hans var vittne till att en kvinna talade på farsi och att hans tolk i Nepal talade på ett lokalspråk. Att Håkan sjöng ut på det indiska språket Ho, vi sätter det så. Jag har några vänner i något som heter Stockholms bönehus som berättade att de var med om en liknande händelse för inte alls så länge sedan. Hösten 2010 hade de ett bönemöte. Det var en kille som snackade lite grann i tungor och en kvinna från Finland som är uppvärlden. Så är det där är ett hus då, på finska. Och det bekräftar att Gud vill utgjuta sin ande om och om igen. Att han finns, att han är verklig, att han vill ge oss evigt liv. Och när den heliga ande är utgjuten så innebär det som sagt att de kristna finns, vilken väldigt kärlek till varandra. Vi kan läsa från samma kapitel, kapitel 2, från vers 42. De höll troget fast vid apostlarnas lära och gemenskapen, i brödsbrytelsen och bönen. Så apostlarnas lära, inte någon annan lära. Gemenskapen, man kan inte vara kristen på egen hand, utan i gemenskap med andra. Nattvarden. Och i bön, kommunikation med Gud. Fruktan kom över alla. Många under och tecken gjordes genom apostlarna. Alla troende var tillsammans och hade allting gemensamt. De sålde sina egendomar och allt. De sålde sina egendomar och allt vad de ägde och delade ut till alla efter vad var och en behövde. Varje dag var de endräktigt tillsammans i templet och i hemmen bröt de bröd och höll måltid med varandra i jublande innerlig glädje. De prisade Gud och var omtyckta av allt folket och Herren ökade var dag skarorna med dem som blev frälsta. Så det fanns ingen som hungrade i den första kyrkan. Klyftan mellan rik och fattig utjämnades helt och hållet. Och detta innebar en gemenskap som gjorde att man samlades varje dag. Man hade jublande innerlig glädje när man mötte tillsammans och prisade Gud. Och varje dag kom människor
till tro. För ett drygt år sedan, påsken 2010, så besökte jag en kyrka i Storbritannien som heter Jesus Army. Där har jag fått min tröja och mitt blodröda kors. Alla har blodröda kors i Jesus Army. Där levde man i kommuniteten. Så man hade allting gemensamt. Och det var inte svårare än så att man sålde sitt hus, gav kyrkan alla sina pengar, flyttade in i kommuniteten. Och så fick man att man behövde sin kyrka. I Storbritannien är det större klyftor än i Sverige. Så att för de som hade det väldigt svårt och var väldigt fattiga, så var det en enorm börda som lyftes från deras axlar. Och de hade en innerlig glädje. De samlades varje dag, de bodde ihop. Om det inte var cellgrupp så var det gudstjänst, eller att de gick ut på stan och spred evangeliet. De hade kyrka 24-7 som man sa. Och det var underbart och det var så enkelt. Och idag finns det så stora behov av att vi delar allt med de fattiga. Det är 1 miljard människor i världen som är extremt fattiga. Lever på mindre än $1 per dag. 16 000 barn under 5 år dör varje dag på grund av hunger. Med den tidiga kyrkan skulle man absolut inte ha tillåtit det. Jag kan läsa från kapitel 4, vers 32. Det står om egendomsgemenskapen igen. Skaran av dem som trodde var ett hjärta och en själ. Och ingen enda kallade något av det den ägde för sig, utan de hade allt gemensamt. Med stor kraft framgår apostlarna vittnesbörd om Herren Jesu uppståndelse. Stor nåd var över alla. Ingen av dem led någon nöd. Alla som hade jord eller hus sålde vad de ägde och bar fram vad de hade fått för den sålda egendomen och la ner betalningen för apostlarnas fötter. Man delade ut åt var och en efter vad han eller hon behövde. De hade fullständig gemenskap, de var ett hjärta och en själ. Och när man älskar sina syskon så mycket så står man inte ut med att de svälter ihjäl. Och det räckte inte med att de bara tog pengarna i plånboken och delade. De sålde jord och hus för att ingen skulle bo i ruckel medan andra bodde i palats. Det var fullständig gemenskap och det här måste vi se. Vi kan inte bara be för väckelse i första halvan av apostelgärningarna 2 när det sker tecken under och strunta i den andra halvan när de rika och fattiga hade allting gemensamt. 16 000 barn dör varje dag och vi är skyldiga att hjälpa dem. I första Johannesbrevet, kapitel 3, vers 17, så står det ungefär att om någon har denna världens tillgångar och ser sin broder lida nöd, men stänger sitt hjärta för honom, hur kan Guds kärlek förbli honom? Hur kan Guds kärlek förbli en sån person som ser någon, vad det ser på TV eller tidningar, lida nöd, svälta ihjäl? Just nu pågår en torka på Afrikas horn där det är tusentals som har dött, som behöver akut hjälp. Och då kan inte vi sitta och ha rikedomar för oss själva, utan då säljer vi det vi inte behöver, det onödiga, lyx, överflöd. Så ger vi det till de som behöver. Det är biblisk väckelse. Och som sagt, många kom till tro. Folk kom till tro varje dag. Jesus sa att när människor ser era goda gärningar så kommer de prisa er fader i himlen. Det är när liv och kärlek samverkar. Och Apostlagärningarna berättar också om hur liv och kraft samverkar. Gud bekräftar sitt ord
evangeliet om att i Jesus finns evigt liv genom att göra under. Vi kan hoppa till kapitel 3. Där står det om hur Petrus och Johannes går upp till templet för att be. Det ligger en lam man som ber om pengar. Petrus säger, pengar har jag inte. Han är ju gett allt till egendomsgemenskap. Men vad jag har, det ger jag dig. I Jesu Kristi namn, stig upp och gå. Och mannen blir fullständigt helad. Och då händer följande, vi kan läsa från vers 11. Kapitel 3. Då mannen höll sig till Petrus och Johannes skyndade allt folket fram till dem i den pelarhall som kallas Salomos pelarhall. De var utom sig av häpnad. När Petrus såg det sa han till folket, israeliter, varför är ni förvånade över det här och varför stirrar ni på oss som om vi av egen kraft eller fromhet hade gjort att han kan gå? Nej, Abrahams, Isaks och Jakobs Gud, våra fäders Gud, har förhärligat sin tjänare Jesus som ni utlämnade och förnekade inför Pilatus när denna hade beslutat att frige honom. Ni förnekade den helige och rättfärdige och begärde att få en mördare frigiven. Livets första dödade ni, men honom har Gud uppväckt från de döda. Det är vi vittnen till. Och genom tro på hans namn har det namnet ett styrka åt denna man som ni ser och känner. De visste att han var förlamad. Tron som det namnet skänker har gett honom full hälsa så som ni alla ser. Så Petrus tar tillfället i akt och predikar evangeliet för de här människorna. Såklart, det är det som Jesus har sänt oss ut att göra. Det är vår huvudsakliga uppgift. Och evangeliet förankras i det att de har sett ett under ske. De vet att det här budskapet är värt att lyssna på. Och Petrus betonar att jag inte gjort någonting. Det är Jesus som har helat mig. Det är Jesus ni måste ge er liv till. När Jesus sände ut apostlarna, så om det är Markus kapitel 16 vers 20, att de gick ut och Herren bekräftade sitt ord genom de tecken som åtföljde det. Så under bekräftar Herrens ord. Gud låter under ske för att evangeliet ska bekräftas, och samma sak betonas om och om igen i både evangelierna och apostlagärningarna. Och som sagt, jag uppmanar er att läsa apostlagärningarna, och då vill jag ge er läxan. Räkna hur många gånger som de kristna predikar evangeliet i anslutning till under. Jag tror många kommer bli förvånade. För det är ofta det. Apostlagärningarna 14, vers 3, så står det återigen, Gud bekräftar sitt ord genom att göra tecken under. Vi kan läsa från Apostlagärningarna 4. Då får ni hoppa fram och tillbaka. Apostlagärningarna 4, vers 29. Då ber de kristna så här. 4, vers 29. Nu Herre, se hur de hotar oss och hjälp dina tjänare att frimodigt predika ditt ord genom att du räcker ut din hand för att bota och låta tecken och under ske genom din helige tjänare Jesu namn. När de hade slutat att be skakades platsen där de var samlade. De uppfylldes alla av den helige ande och predikade frimodigt Guds ord. Apostlarna var väldigt medvetna om att en av de mest effektiva evangelisationsmetoderna är att predika evangeliet i kraften av tecken och under. Jag har mött många kristna som
inte förstått det här. Många som tänker sig, hur ska vi få väckelse i Sverige? Hur ska vi predika evangeliet effektivt i Sverige? Och så börjar man fundera på allt annat än att kanske genom att låta Gud bekräfta evangeliet med under. I Hebreerbrevet 2, vers 4 säger att när Gud gör under, då är det han som ger sitt vittnesbörd att evangeliet är sant. Då är det han som griper in och sprider evangeliet. Vi måste be med apostlarna, hjälp oss att frimodigt predika ditt ord genom att du gör under. En av de mest inflytelserika och viktiga andliga ledarna i slutet på 1900-talet i västvärlden hette John Wimber. Och han kallade det här för power evangelism. När evangeliet sprids i den helige andes kraft. John Wimber grundade Vineyard-rörelsen och en av hans vänner som spred budskapet vidare som blev ledare för Vineyard i Kanada, han heter Gary Best. Han har skrivit om en händelse som utgör en illustration på hur Gud kan göra detta idag, bekräfta ordet med under. I en bok som heter Natural eller Supernatural. Han skriver att de hade ett ungdomsmöte i en kyrka. Han var pastor i. Och efter lovsången så är det en tjej som är väldigt ny i kyrkan. Hon säger, ja det är lite underligt, när vi prisade Jesus så såg jag en bild av en mans vänstra hand. Och pekfingerknogen och långfingerknogen var krossade. Är det någon som har det här? Och Gary blev lite orolig, han tycker det är skönare när han säger ja. Jag känner att någon har ont i ryggen eller ont i knät. Liksom. Inte varje dag som en man kommer in med krossade knogen på vänster hand. Men det var mycket riktigt en man som hade det här problemet. Han hade kommit in efter halva lovsången, motvilligt dragits dit av en vän. Satt sig längst bak, tjejen satt mycket längre fram, de hade aldrig träffats tidigare. Så de började be för honom, och han är en benhård ateist. Han tycker det är löjligt, han tänker väl att det är bara på sammanträffande där med bilden. De ber för honom. Och till en början så de som ber är lite rädda för han är för detta eller fortfarande narkoman och kriminell och så här, så han är väldigt stark och hård. De liksom blundar och böjer huvudet, inte för respekt för Gud utan för att de är rädda för mannen. Men så kommer Gary fram till dem och säger, kom igen, be frimodigt. Så, Gud kan göra det. Okej. Så de ber frimodigare. Och den mannen, han blir väldigt förvånad, för plötsligt så blir temperaturen 50 grader, tycker han. Man börjar svettas, så han fattar inte varför ingen annan reagerar på den här uppenbara hettan som är i rummet. Han griper inte vad som händer, så börjar han känna en elektrisk, som om en elektrisk ström gick genom kroppen. Och den här strömmen går ner i hans vänstra arm, ner i handen, och när den når knogarna, tror han inte sina ögon. Han knakar, omformas och återställs till det normala. Och den här mannen reagerar som man förväntar sig att en sån man ska reagera när han upplever en sån. Han svär som bara den. För att hans närspel går i tusen bitar där och då. Men det är inte allt. Då kommer den här tjejen som fick bilden från början. Hon är 19-20 år. Jag har aldrig varit med om det här tidigare. Hon är inte någon hypad evangelist utan en vanlig tjej som går fram till honom och säger, när du var 6 år så blev du sexuellt utnyttjad. Och mannen blev vit med flaken. Och hon fortsätter profetera in i hans liv och säger saker som hon absolut inte kan veta. Hon avslutar med att säga, och Gud vill att du ska komma till honom. Och den mannen blev frälst en kväll. Det är att sprida evangeliet i kraften av tecken. Och det ska vi göra. Så alltså, liv och många kommer till tro, kraft att Gud gör under,
och kärlek. Vi älskar varandra och alla andra, särskilt de som behöver hjälp. Det är vad som kännetecknar väckelsen i apostelgärningarna. Och grunden för detta är en fullständig överlåtelse till Jesus i allt. Som gör att man är beredd att utstå lidande och förföljelse. Det är, som han sa, priset för väckelsen. Om vi hoppar vidare till apostelgärningarna 5, så står det om hur översteprästen är arg för att apostlarna predikar Jesus. Så han ser till att de blir fängslade. Sätts i fängelse. Då kommer en ängel och befriar apostlarna. Så att de kan springa ut. Portarna öppnas. Vakterna är förblindade. De märker inte att apostlarna flyr. Sen det är först nästa dag när de upptäcker att apostlarna står ute på gator och torg och predikar evangeliet igen. Och översteprästen låter sig inte hindras av att den här ängeln befriar. Så han tar och fängslar honom igen. Och då kan man fundera på varför han inte stannade när han hade blivit befriad på ett övernaturligt sätt. Men han tar och fängslar honom igen. Och då står det så här i vers 27. När de nu fördes bort ställdes de inför stora rådet. Och översteprästen förhörde dem och sa: förbjöd vi er inte strängt att undervisa i det namnet? Och nu har ni fyllt Jerusalem med er lära och vill att den mannens blod ska komma över oss. Då svarade Petrus och apostlarna: man måste lyda Gud mer än människor. Våra fäders Gud har uppväckt Jesus som ni hängde upp på trä och dödade. Honom har Gud med sin högra hand upphöjt som hövding och frälsare för att ge omvändelse och syndernas förlåtelse åt Israel. Vi är vittnen till detta, vi och den heliga ande som Gud har gett dem som lyder honom. Apostlarna fick utstå oerhört förföljelse, oerhört lidande. Men de kunde absolut inte lyda översteprästen när han förbjöd och predikade Jesus. Man måste lyda Gud mer än människor. Inget ska få hindra oss att predika att Jesus lever och älskar alla människor och vill ge evigt liv till alla människor. Inget ska hindra oss. Så det är därför som apostlarna omedelbart efter att stora rådet, de som dödde Jesus till döden, har förbjudit dem att sprida evangeliet, sprider evangeliet till dem. För man måste lyda Gud mer än människor. Och Jesus sa: var inte rädda för människorna, de kan bara döda kroppen. Vi går till apostelgärningarna 7. Där står det om en lärjunge som heter Stefanus. Och han, en man som visar på sambandet mellan kraft och kärlek. Han blev utställd till att hjälpa de fattiga, till att administrera egendomsgemenskapen och se till att änkorna, de som inte hade någonting, fick mat och den hjälp de behövde. Så han fick den uppgiften för att han var fylld av heligande, står det. Och dessutom gjorde Gud stora tecken och under genom honom. Han blir fängslad från med för sin tro på Jesus. Och då står det så här, kapitel 7, vers 55. Uppfylld av den heliga ande såg Stefanus upp mot himlen och fick se Guds härlighet och Jesus som stod på Guds högra sida. Och han sa: jag ser himlen öppen och människosonen står på Guds högra sida. Då skrek de och höll för öronen och stormade alla på en gång fram emot honom.
Och de drev ut honom ur staden och stenade honom. Och vittnena la sina mandlar vid fötterna på en ung man som hette Saulus. Så stenade de Stefanus under det att han bad: Herre Jesus, ta emot min ande. Sedan föll han på knä och bad med hög röst: Herre, ställ dem inte till svars för denna synd. Med de orden insomnade han. Stefanus är helt rädd på att dö för Jesus. För vad spelar döden för roll när man har evigt liv? Gud låter honom se in i himlen kort innan han ska dö. Av nåd för att visa honom att han nu träder in i evigheten. Vad människor kan göra, det spelar ingen roll, det kan inte stoppa er. Det gör ont, det gör förfärligt ont. Men så mycket större är den lycka och den härlighet som väntar oss om vi följer Gud och inte kompromissa med vår tro. Och Stefanus visar på en fiende kärlek som är precis i Jesu fotspår. Han ber till Gud att han inte ska ställa honom till svar för denna synd. Han ber honom förlåta dem, precis som Jesus bad att Gud skulle förlåta dem som avrättade honom. Så Stefanus går helt i Jesu fotspår. Han hjälper de fattiga. Han låter Gud göra stora tecken under genom honom. Han predikar frimodigt evangeliet och låter ingen stoppa det. För det här måste vi inse. För stora andliga välsignelser så krävs stora uppoffringar. Som jag sa tidigare, att om vi vill ha en väckelse, då måste vi köpa hela paketet. Vi kan inte förvänta oss att få Guds härlighet manifesterad och se stora under om vi inte är beredda att dela allt med de fattiga. Om vi inte är beredda att lida och dö för Gud. Det är det som krävs. Vi måste uppoffra. För hur ska Gud komma med sina skatter om vi har något sånt skrot inom oss som vi inte vill göra oss av med? Så min fina bild säger alltså att i en väckelse lik den i apostelgärningen, och det är den som vi har hos oss som främst modell, så är det fullt med liv, mängder av människor kommer att tro, det är fullt med kraft, Gud gör under, och det är fullt med kärlek, man delar allt tillsammans, älskar varandra, inklusive sina fiender, inklusive de som stenar. Vi har pratat mycket om väckelserna i tredje världen och vad Gud gör, framförallt i Asien. Vi nämnde Nepal, Indien och Burma. Och det är säkert också många som känner till väckelsen i Kina. Det är en kyrka som likt de i Nepal, Indien och Burma har fått lida oerhört för sin tro och gjort gigantiska uppoffringar. I slutet på 40-talet så ville staten utplåna kristendomen. Vilket de försökte göra. Missionärer avrättades, pastorer satte i fängelse och avrättades de. Men tvärt emot vad man kan tro att kristendomen då utplånas, staten gör allt för att utplåna den, så har vi sett en fantastisk väckelse när miljontals människor har kommit i tro. Och där Gud är verksam och gör stora under, och där kristna lever i en fantastisk kärlek till varandra och en överlåtelse till Jesus. Det är säkert många som känner till broder Jon. Han har skrivit en självbiografi som heter Den himmelska mannen om sitt liv. Han bor nu i Tyskland och flyttar från Kina, och han berättar om den kinesiska
underjordiska kyrkans operation. Det finns en kyrka som är godkänd av staten som inte är utsatt för förföljelse. Och de måste censurera delar av Bibeln och inte sprida evangeliet och så. Det blir lättare på senare år, för den underjordiska är fortfarande svårt. Och Jung beskriver då, det är en historia om väldigt, väldigt hårt lidande för Jesus. Och hur Jesus låter honom få se underbara saker, underbara välsignelser, hur Jesus använder honom för att sprida evangeliet medan han blöder. Bland annat skriver han om hur han satt i fängelse i Chang Chang, tror jag det talas. Och hans ben var krossade. Dels bröt han dem när han försökte fly från några vakter, polisen. Och sen slog vakter sönder benen ännu mer. Så de blev i princip obrukbara. Han kunde inte stå på dem. Så när han var där i fängelset så var det tre platser som han besökte och som människor fick bära honom till. Det var hans cell, det var toan och det var tortyrkammaren. Och han var mellan de här tre ställena. Och så får han budskap från Gud på tre olika sätt. Att han ska fly från fängelset. Och Jon försöker påpeka för Gud att han har inga ben att fly med. Gud verkar inte bry sig så mycket om den detaljen. Så att en dag så får han ett tydligt tilltal, nu är det dags. Han reser på sig och han är väldigt spänd och orolig. Han tänker, nu kommer de döda mig om de ser mig fly. Så han bad hela tiden. Gud, ta emot min ande, precis som Stefanus bad. Medan han gick där. Han var så inne här att han inte tänkte så mycket på att han ju faktiskt gick. Det kom han på sen. Men han gick där. Järnportarna öppnades framför honom. Vakterna var som förblindade. Så även om deras ögon var fästa på någonting och han passerade, så var det som att de inte såg honom. Han kom ut på fängelsegården. Där var det fullt med både fångar och vakter. Han gick där mellan alla. Och kom fram till den stora fängelsegrinden. Det här var alltså ett fängelse som ingen någonsin hade flytt från förut. Så väldigt välbevakad. I en väldigt stor kinesisk stad. Grinden öppnas, han kommer fram till den. Han går ut och kommer en taxi. Han sätter sig där. Han åker iväg. Det kommer ett regn omedelbart. Som försvårar sökande för bara några minuter efter att han har flytt. Så det är någon som upptäcker också att han gjorde borta. Så att det blir fullständig efterlysning. Här är de farliga brottslingarna, en av de fem ledande ledarna för den underjordiska kinesiska kyrkan. Så att han lyckas fly. Regnet försvårar jakten då för polisen. Så att han kan fly. Han har många sådana här berättelser. Likt apostelgärningarna så här är det inte enbart härligheten och ljuset från uppståndelse i graven som lyser. Det är väldigt tydligt korset och blodet. För att vi måste vara beredda på att lida om vi vill se väckelsen. Det står i andra Timoteusbrevet kapitel 3, vers 12. Att var och en som vill leva gudfruktigt i Kristus Jesus. Jag måste utstå förföljelse. Någonting sånt. Ja. Så kommer också alla som vill leva gudfruktigt i Kristus Jesus att förföljas. Alla. Alla. Alla som vill det kommer att förföljas. För att de blir för farliga för djävulen. Så att
Vi måste se till att i all vår kraft, med hela vårt hjärta, älska Gud och älska våra medmänniskor. Och ju mer vi läser Bibelns undervisning om Guds rike och ju mer vi låter oss uppfyllas av den helige Ande, desto mer kommer vi sprida evangeliet till alla människor, desto mer kommer vi se under och tecken, desto mer kommer vi dela med oss till de fattiga och älska varandra. Och grunden till detta är en överlåtelse till Jesus som gör att vi är beredda att lida för Jesus. Det är väckelse enligt apostelgärningarna. Och som sagt, vi har fått mycket undervisning om Guds rike. Och vi har blivit uppfyllda av den helige Ande. Men nu tar vi och ber ännu en gång för att den helige Ande ska fylla oss. Amen.